Det brinner uppe i bergen. 3 kilometer från MC-träffen. Vi kör flygplan här över för att hämta vatten i havet. Och här kommer ett flygplan. Och som kör dit och ska släppa av vattnet som varit hämtat i havet. Nu kör ner. Och här borta så brinner det på berget, bakom berget. Vi ser röken. Om vi jämför här bort den himlen här. Ser det ut så här och så går vi bort mot bergen. Så ser ni kraftig rökutveckling. Och det har brunnit sen igår. Kväll började brinna ett flygplan till. Kör hela tiden fram och tillbaka och hämtar vatten.